här. All right. Så Polybridge 3. Jag och Marre har ett krig och jag vinner just nu ganska rejält, om man säger så, lite säger så, säger då. Så om vi bara går in lite snabbt på campaign, så kan vi se att sist så krossade vi, alltså pulveriserade Marre. Alltså, titta här, jag är på plats 191 i världen. Så i första världen så är bättre Marre på alla banor här. Jag ska bara bevisa så att han inte har slagit oss under natten här eller så. Så här ligger vi väldigt bra till, och det är någon som vi har plats 49 på också. Jag har plats 103. För jag har också kört den här banan. Eller den här kartan. Så även här. Här är plats 52. Jag har visst bumpats ner lite här. Jag var plats 49 igår. Men här är vi bättre än Marre på alla banor också. Även den här. Även den här. Även den här. Även den här. Och även den här. Och sen så tror jag inte Marre har försökt att ta mina rekord efter det. Nej, precis. Så de här banorna har jag inte jag kört om liksom. Men det ska vi inte göra heller. Utan vi ska fortsätta här. För att. Här leder jag över Marre. Jag leder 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 över Marre. Nej, den här banan har jag inte kört. Så det här vi ska börja nu. Att krossa Marre på nya banor. That's what we're gonna do. Så. Just det, vi har precis lärt oss hydraulisk controller innan här. Okej. Okay. Jag har lite tovor i håret. Tovar? The hydraulic controller lets you disable hydraulics during phases of your choice. Vad händer i den här banan? Aha. Okej, okay, så A ska till A. Och sen kör E som ska till E1. Va? Vänta här nu. Det här är I can do this without trying. Okej? Okay? Jag måste bara tänka här. Vänta, är det E som behöver ta sig upp? Jag kan inte se vad som händer. Så, okej, okay, jag måste tänka. Vad fan är timelinen? A kör först, sen åker B om man vill. Sen kör C. Sen kör D om man vill. Sen kör E till F och sen E2. För jag tänkte om man skulle kunna göra något sånt här. Bang. Nej, vänta. Där. Tänker om jag inte vill använda hydrauliska problem. Men den måste fortfarande upp till E sen. That's the issue. Och jävlar, jag kommer fan inte att fatta någonting alltså. Så, om jag har fattat rätt. Blåa bilen ska till A. Wang. Sen är den klart. Sen kör båten. Wing. Och sen så kommer den här som ska köra bing. Och sen bang, vända upp dit. Okej, okay, och hur gör vi det på bästa sätt då? Är ju frågan. Utan att använda hydraulik. Okej, det här är bara prototyper nu ska ni veta. Så jag vill bara se. Du har ingen fart. Det är ju oroväckande. Jag måste nog använda hydraulik här tror jag. I don't like that. Jag gillar inte att vi måste använda hydraulik. Hydraulik is scary for me. Okej, okay. Vi testar att göra en vanlig och så ser vi vad vi kan förbättra sen. Okej, okay. Så bara banga lite binkar så här. Så vad händer? Det är trial and error här för mig. Jag ska vara den första att säga att jag... Oj, oj.
Yes! That's my bridge! Just det, för den där måste bli joindad så. Då kan den åka ner dit och då kan den åka över. All right, så kontrollen där. Jag vill ha bort efter båten. Hallå? Hur fan tar jag bort den? Hur fan tar jag bort den? Ah, så ja. Så gjorde man. Så nu ska det vara wang bang över till flaggan. Wang bang ner. Sen vill du köra över och sen ska den där åka upp. Efter det. När den har... Okej, okej, okej. Men här behöver vi inte ha någon hydraulik väl? Tänker jag. Kan vi inte bara göra en båge över? Det borde ju gå, eller? Klarar den det här? Okej, okay, du åker över, wang bang, du... Aj då. Oh. Okej, okay, så vi kanske måste göra en liten böj av det här. Förstår ni hur jag sänker mig? Hur fan hamnade du under där? Du måste ner lite. För att få till den riktiga böjen. Titta här. This is how we do this. Den där kommer gå. Så det här blir en lite annorlunda bro, men jag tror fan att det här kan bli riktigt jävla bra, alltså. Och sen understöd. Båten kommer under. Men hur kan du inte orkas? Ja, du fastnar med baken där. Kan vi göra ännu bättre här då? Nu då. Askeblusk! Kör! Okej, okay, den här måste ha lite mindre vinkel. Går det här då? Fan, det här blir det ju... Puttinuttigt. Vad hade en smarre för rekord? Jag kollade inte innan. Nej, den höll inte! Varför höll inte den för? Så vi kollar vad Marre hade för rekord. Jag sparar den här så länge. Exit campaign. Marre hade... 25 000 på den. Vi är just nu på 20 000. All right. Men varför höllade den inte när den ville vara där? Klickar inte du? Nej, för att den där måste vara så där. Kolla nu. Den klang. Okej. Okay. Du kör över. Och så kör du dit, vänder om. Alltså verkligen engineer. Och topp 7%. Och jag har inte ens försökt göra den här billigare. Okej, nu jävlar ska ni se. Det ska bli dunderkross till middag. All right, vi testar det där, får vi se. Den höll. Där höll den inte. Så den måste hålla för den också. Det är där. Kedjeteknik med hydraulik, tror du verkligen det? Det är mycket press på den där mitten. När den åker ner där. Nu då. Fan vad den vill inte vara med. Nu då. Hej Mika, how you doing? Är det där bra? 87, men det är fortfarande bara 87%. Topp 3%. Det känns som att här kan vi verkligen få till lite bättre. All right, testa det här då. Piss. Också det här. Kan vi inte bara ha sånt stöd där? Jo då. All right. 18 537. Hade gärna velat komma ner till... Oh! Vad är topp 1% då? 17 000. Det måste vara 1000 dollar billigare. Det blir svårt. Men det känns som att här är det liksom... Inte så himla... Okej, okay, kommer jag under 18 500 så är jag nöjd. För stunden. Nej, fan, det här kan jag dra mer alltså.
Så jävla lätt. Hur länge jag tänkt streama? Så länge jag känner för idag. Vi får se lite. Oh shit. Hur länge jag känner för att streama. Men peace. Där då. Oh, nej! Där har vi den. Sen är du en trucker. Nej, jag är Polybridge 3, då är jag trucker. För att ibland åker lastbilar. Här. Nej! Så himla nära! Nu är det. This is the one. 18389. Så mycket bättre än så får vi fan inte. Inte just nu i alla fall. Topp 2%. Plats 252 i världen. Och Mara är på plats 7585. Kan vi bara bestämma nu att... det är omöjligt att slå mig. Va? All right, så... A... Så här är ordningen då. A, B, C, D, E, F, G. Först kör A. Sen händer B. Sen kommer C. Sen händer D. Sen kommer E. Sen händer F. Och sen är det G. Fast det är E. Du kör först. Jag har bara 6 stycken vägar. Okej. Okay. But what about? Ha. Huh. Nej, det kommer inte gå. Jag tänkte att man skulle kunna... Det är synd att skeppet är så brett, för att om annars hade kunnat köra över där. Kedjetekniken går inte, för att skeppet måste... Och det är alldeles för stor böj, va? Ja, vi får inte ens tillräckligt med vägar, så det måste vara... Så. Och den här ska... Delas på. Och så ska det vara hydraulicals. Kan man göra hydraulik så här? Ja, men med lite stöd såklart. Ja, just. Okej, det där blir inte så bra. Den där gör ju ingenting. Jag tror fan att det här kan vara något. Vänta, varför inte pusha upp om? För att ge mer pressure on the back type. Så! Och så kommer båten. Perfekt. Så åker bron tillbaka. Nu kommer bron igen. Och så kör bilen. All right. Lite för långt. Vänta, adjust expansion. Säg om vi bara tar 25 då. If this... Oh! Please work! Holy smack, ruins and cheese. Och sen upp igen. Utan det behövs inte, men... Ja, ah, ni ska tillbaka, ja. Ah, that's an issue. Så där ska... Remove all. Så nu ska det funka. Kolla här. Du åker över, bang, bang. Du åker över, bang, bang.
That's it. Och bara 69. What the fuck? Jag, fast det var knappt bättre än Marre. Men det känns, vi hade bara 69 i stress. So what if I do small. Small bridge. Small bridge stöd. Smaller. Smaller bridge stöd. In your head. Nu då. Okej, det höll inte. Oh! Va? Hur kan det gå sönders? Va? Jaha. Nu då. Okej, så. Ser du på firmafest idag? Nice, rufsarn. Kul, hälsa. Från mig. Topp 9%. Hur fan har resten gjort då? Okej. Okay. Vad sägs om att testa den? Nej. Expand. Då måste den expanda fem. Den är nästan hälften så lång. Oh shit. Då håller den inte. Hur känner det? Okej. Okay. Vart satt jag? Nej, det var inte där jag tänkte att den skulle sitta. Jo. Varför går inte den här att höja mer? Så. Den sönder. Men piss! Funkar då! Okej, nu expanderar den lite väl mycket, men 35 då. Det här tror jag på. Okej, nästan. 40. Okej, 11455. Inte så himla illa pinkat, right? Topp 3%. And I'm not done. I'm not done! Kan den här bli... Nej, de där tror jag inte vi ska röra så mycket på. Men de här känns ju som att de kan istället för att vara höga på båda sidor kan den bara vara hög i mitten, eller? Okej, det där funkar. Nu är de olika. Okej. Okej, okay, jag tror att det här är det bästa vi kan göra. 11214. Det är jag ganska nöjd med. Vi är ju liksom på topp 2%, så plats 318 i världen. Marre, you have to try again. Och något av jag ser en tandpetare över bron så säger det bra. Ja, det här är det väldigt specifika broar man bygger där som funkar för de specifika fordonen, deras vikt eller mindre. Okej, okay, så... Ja, nu läste jag inte ordningen igen. Vad hade Marre på den här då? Det vill vi se. Har vi någon magiker som kan skriva? Det är kul att se innan liksom. Så Marre har 35 790. Har vi någon magiker som kan skriva Marres rekord 35 790? Eller pallar du inte? Down and around. Mm, vi har bara 8 vägar.
Hur långt räcker 8 vägar? Ja, så mycket över det. Okej. Idé. 3 4. Tjena. Hej, vem fan ville med något? Okej. Vad fan slog? Ah, just det. I forgot about that. Okej, den kommer över. It is not impossible, just very, very difficult. What if rope? Okej, det är när du, det, okej, det är inte bra. Det är inte kul och det är inte bra när det blir så där, men det kan gå. Det här måste vara lite under, men det är, jävlar vad det skakar. Hej ho. Okej, kan jag förstärka under till så här då? Åh jävlar, det är inte så. Vad tror ni om det här? Okej, magikerna har gått i pension. Kedjeteknik. Ja, det här är inte officiell kedjeteknik. Men det här, det gick inte att göra kedjeteknik. För jag hade begränsat antal vägar. Uppskattar jag inte, men... fan är det som händer där? Jag måste kolla ordentligt. Du kommer och kör. 61%. Ja, okej. Okay. Och det är repet som går sönder, ja. Var det även den här som gick sönder när det var där? Vad var det som gick sönder nu? Nu gick vägen sönder. All right. Trodde eller ej, men det kan vara ett bra tecken. Never danced before. Kan jag inte få nå dit eller? Fortfarande den som går sönder. Men om vi backar med en liten sån då. Jävlar, den här vägen vill fan inte hålla alltså. Det blir för mycket tryck där. Okej, okay, så hur ska jag göra då? Jag tänker om vi kan få en bättre vinkel på hela grejen här. Så att du inte går ner så mycket. Piss, den där vägen kan du bara hålla, eller? Okej, okej, om vi bara testar teorin här då. Det här. Oh wait, den ska ju inte tillbaka. Så den kan ha lite uppåt ju. Wait, om den här kan gå lite mer... Okej. Kom igen. Nu gick det sönder saker här, men kom igen. Jo, vad fan sa ni någonting om någonting? Det var någon som sa någonting och jag hörde, lyssnade inte. Nu då. Och jävla tryck på den där. Okej, okay, men det, vi hade ju något som funkade här förut. Även fast det... Var det så här?
Miss Sub. Shit, förlåt Sorelski. Och tack så mycket Olivs och Oliver. Fan, jag är verkligen dålig på att fånga subs när jag spelar Polybridge TV. Så jävla inne i det. Hallå, topp 6%. I am pretty pleased with that. Jag hade ju dock helst velat ha utan den där. Men det går inte att hålla då. Men kan vi ha kortare? Så här typ. Då går den sönder. Där då. Okej, det håller. That holds. Det är topp 4%. En tredjedel av Marres pris är vi på. Mindre än en tredjedel. Vad blir det för press på den här? Ja, okej, det är ganska mycket press på den, va? Ja, då går den sönder. Och rep håller inte heller. Tack så mycket Sara Lundin som har subscribat. Om du vill gå med i Discord-servern så har du en länk där. Och sen andra länken visar hur du kopplar Twitch till Discord. Tack så mycket! Nu bara skalar vi av det mesta här. Allt onödigt ska vi skala av här. Så den här behöver inte ha mycket stöd, verkar det som. Okej, där behövde den ha lite stöd. Peace. Jag testade med trämiten kingen, men då gick den sönder. Så det kan vi tyvärr inte ha. Okej. Funkar det här så är jag nöjd. Annars går vi tillbaka. Oh. Funkar det här så är jag nöjd. Det vore kul att komma under 11200. Men frågan är om vi kan det. Ah! Funkar det här? Utan att det går sönder. Okej, det gör det. Och så måste jag bara få ner lite. Okej, det där. Funkar det här så är jag nöjd. Funkar det här så är jag nöjd. Oh yes! För att jag har känner för att spela många bangers. Torelski. Trä under vid start och slut. Wait. Så här tänker du istället. Jag tror fan inte det går. Det blev dyrare dessutom. Nej, okej. Vi kör som det var. This is the best we can do. Så! Plats 522. Fan, vi bara plöjer ju igenom de här banorna. All right, så... A... Va? Vänta, hur fan går det här? A kör först. Och tar en stjärna A1. Sen B, sen kommer C, och sen D, och sen kommer alla de där. Och jävla vilken bro! Kan jag ta bort den här? I can! Jag kommer göra något dumt här. Jag kollar inte vad Mara hade på den här. Ska vi kolla det? Marre har 55 000. Okej. 55 000 ska vi slå.
Hur fan ska jag hålla uppe det här, jag tänkt. Okej, okay, den där kan inte ens vara där. Jag tänker... fattar ni vad min plan är, eller? Vi försöker ju använda hydraulik så lite som möjligt. Så, och jag tänker att de här kanske kör tillräckligt snabbt för att klara det här hoppet. Men jag är inte säker. Jag tänker att... ja, vi kan inte ha den. Jag tänker vi testar teorin först med de där. Håller det här? Oj, det är inte ens då håller det. Okej, kolla här. Det är inte så här vi ska ha det sen. Men jag vill bara se om... ah, den klarar inte hoppet! Och det där är nog den snabbaste av alla, tror jag. Uff. Hur fan ska jag... oj, vad fan händer nu? Ja, ah, det var de här. Go! Kör den inte väldigt långsamt, eller? Okej. Okay. Det kommer fan aldrig hålla, alltså. Gud, vad den landar dåligt, eller? Ta mig ner till paradis, sit in. Fan, kommer det aldrig gå? Nej, jag tror fan inte hoppet går, alltså. Vi får tänka om. Hoppet lever inte. Eller om vi gör en backe med ett hopp. Det är värt ett test i alla fall. Eller vad tror ni? Det finns inget hopp nu. Precis. Jag tänker ändå att hoppet dör aldrig förutom när det inte funkar och man bara ger upp. Och jävlar, jag kan inte klicka saker. Så, okej. Okay. Sätter en sån. Det är bara för test nu, hörni. Du är så jävla långsam! Ta lite fart! Om vi skulle kunna få rätt böj på landningen, kanske. Men alltså, det är ju ingen annan som får klara av. Eller, den där kanske kör snabbt, men moppen kör väl rätt långsamt, eller? Jag vet inte vad jag tycker om det här, hörni. Jag tror inte det kommer funka som jag vill. Åh! Uff! Okej! Okay. Det är så jävla mycket över budget. Men, jag vill bara se... ah! All right. Så hoppidén... över. Så planen här är, alltså vad fan är det de vill att man ska göra? Man ska göra en lång bro med en öppning här. Är det där de vill att man ska göra, alltså? Oh, we can try it. Okej. Okay. What? Hallå? Varför går inte den här då hela vägen upp? Okej, okay, skit då. Så. Och sen...
Big under support här. Åh, jävlar. Frågan är ju bara vart den ska... Håller? Ja, den där bron håller ju nu. Knappt, men den gör det. Förutom nu. Bang. All right. Så det jag tänker är alltså att... Vad fan tänker jag? Att den här ska bara svångas upp så. Så den ska släppas där. Men hur fan ska jag böja den här? Ha? I'm feeling dumb. Jag kan inte göra en böj för att... Om jag gör en böj då kan jag inte ta stjärnan. Eller? Nej. Tänkte först om man skulle göra en böj som går så här. Som sen liksom ramlar ner här. Men då måste de ju landa här och där är ju båten så det går inte. Har du provat kedjetekniken? Kedjetekniken kommer inte gå här för att det kommer gå under vattnet. Vi måste ta oss förbi freaking... Vi måste ju ta oss förbi båten. So what am I supposed to do? Okej, alltså jag tror det här är grunden. Men det är bara det här med hydrauliken som är lite förvirrande för mig just nu. Ska jag vrida hela den här? Alltså... Den når ju inte så... Hur fan ska jag få den att nå dit? Contract 50. Ja, men det där hjälper ingenting. Så vad tänker jag med? Summer has come. Peace. Can never last. Piss. Pissepung. Vad fan ska jag göra? Jag är så förvirrad nu här. Det måste finnas en bättre lösning. Jag kan inte dra upp så mycket vikt. Nej, precis. Så. Så. Okej, men tänk så här då. Hur tänker jag? Vänta nu här, vänta nu här, vänta nu här, vänta nu, vänta nu, vänta nu, vänta nu, vänta nu.
That fucking thing breaks all the time. Hallå? Okej, okay, I'm at a loss here. Hur jag ska få till det här. Än mindre hur jag ska få till det billigt. Eller det är det jag tror jag fastnar i, att det ska vara billigt. Men jag vill att det ska vara billigt. Jag har ju rep som jag kan använda med. Pelaren var ju den av en anledning. Jo, jag fattar det. Men jag vill inte använda pelare. De kostar för fan 15 000 plus 900 kronor kvadratmetern. I don't wanna use foundations. Okej. Okay. Idé. Triangel. Triangel. Triangle. Yes. Nej. Hur dyrt blir det här? Jävlar vad rep. Det är inte ens bra ju. Jag vet inte vad jag tänker med. Hallå? Vad, du satte fast dig i repet. Det var dumt. Okej. Du. Alltså, är det här en idé? Det är mycket press på den där. Okej, men okej, så här då. Vi har ju tänkt för mycket. Jag kanske har tänkt för mycket på understöd eller överstöd. Vi kanske ska ha understöd. Vad tror ni om det? Tänk så här. Oh my god, titta här. Okej. Okej. Så här då. Pisse! Jag försöker hitta nya sätt.
Vänta lite, vad är ordningen? Wang. Okej, och jag kan inte ändra kontrollordningen. Men kan vi göra en falllucka eller? Hur nu det skulle gå till? Ja, kanske. Ja, vad gör jag? Okej, titta här nu, gamers. Så. Och sen så vill vi att den ska gå hit. Då behöver den där. Vi kommer behöva mycket stöd under till här. Tänker jag. Visst. Jag är inte ens klar. Vad fan tänker jag med det här då? Vänta. Så nära. Vart fan? Vänta fan. Och den grejen att det måste vara så där också. Vad riktigt sådär nu? Den är där. Okej, men så här då. Men ja, när den släpper, då släpper ju allt, eller? Okej. Nu är det väldigt dyrt här. Vänta, vad gör... Okej, tänk efter nu. Vad gör jag egentligen? Ja, jag vet inte vad jag ska göra! Nej, jag har inte... Jag kan inte ändra ordningen på något sätt. Vänta, vadå? Så den tar... Den splittar... Ja, oh, jag kan inte ändra det här, liksom. Jag vägrar använda... en foundation. Det finns inget töntigare än att använda foundation. Om jag så måste använda varenda metall... bit jag äger. Ha! Okej, tillbaka till att tänka utanför boxen. Okej. Så här då. Jag har en idé.
Men om det kommer funka eller inte är jag inte säker på. Ser ni vad jag tänker här, eller? Blir det billigare om man använder foundation? Ja, kanske. Men, kolla här. Jag tänker, bilen kör. Och sen så bara, bang. Och sen åker de där upp, bang, så. Swing, båten kan köra under. Och så ska man bara få det här skiten att hålla också. Så nu bara... Okej, okay, det här. Det där kommer jag aldrig hålla. Så då måste vi ha understöd också. Och mer... This might not be the smartest idea. Vad händer med mina brain powers? Undrar jag. Vart är det gå sönder? Där nere. Okej, okay. Gör en sån här då. Den här behöver vi hålla uppe så jävla mycket. Så bara metall på. Bang. Och den där behöver vi ha. Lite stabilization också. I sig själv. Bilarna kan inte köra i vatten. Och i vilket fall som helst så måste ju gröna bilen ta stjärnan. Jag hade någon plan med det här. Vad gör jag? Jag vet att det ska komma en båt här. Kan vi, det måste gå att göra den här banan utan hydraulik på något sätt alltså. Så här. Men piss alltså, jag... Vilken vanlig bro som håller sen rätt väg då den gröna bilen kommer bakom.
Bygg en vanlig bro som håller, sen sätt väg på den gröna bilen och bakom motorcyklarna så att du drar dem. Då kommer det bli klart innan. Vänta, va? Wait a minute. Oh my god, jag tror att du är så jävla smart. Mr. Noob the best. Du är inte Mr. Noob, du kanske är the best. Så du tänker vanlig bro som håller jättebra. Så här. Vi testar din teori bara med foundation här. Håller den här? Okej, den här håller. Du menar alltså att vi ska utnyttja en teknik som heter, nu drar vi med de här jävlarna. Hur fan gör jag det då? Jo, du måste ju ha en väg, right? Som gör så här. Ah. Sätter den här. Så. Med, och sen så vill vi ha en till sån väg här. With the rope going like this. Oh, men vad fan händer sen då? Varför åker den ner så? Jag får make a roof. Okej. Så vi gör en box. Vi ska box. Box. Men box. Nej. Okej. Och den där kommer sjunka ner med, ja. Så ni, du, okej, okay, så du måste också ha en box. Damn it. Box balance on head. Alltså vad fan är det här? Okej. Okay. Fast fan, den har ju sönder. Vänta, båten har ju fortfarande sönder den där grejen. Båten kommer ju så jävla direkt, eller? Okej. Okay. Men hur fan ska jag... Men inte 100% stress och så. Nej, precis. Men hur fan får jag bort det här då? Jag måste ju göra en... Jag måste ju fortfarande göra så att den öppnar sig. Det måste vara en breaking, ja. Hur fan ska jag göra det här? Jag kollar ju på stressen. Ja, jag ser. Jag gör klart. Men båten kör ju fortfarande sönder skiten. Det måste vara en breaking. Ja, 98%. Ja, jag vet. Men vi måste fortfarande göra den här skiten. Det får inte vara breaking. Det får inte ha...
För då blir det en stjärna där det står solution has breaks. Så det här är en jättesmart idé, men vi måste också göra... Pisse! Ja just det blir att när den släpper den... Ja det, alltså det är svindyrt också. So what the fuck am I supposed to do? Men, kan du sätta dig på den? Och så vill jag att du ska expanda. Varför? Hiss! Vänta, testa utan hydraulik men billigare så får du se att, att den är unbreaking eftersom det händer efter de är vid flaggan. Är det så det funkar? Det tänkte jag inte ens på. Vänta då. Okej. Okay. Så då om jag skulle liksom... ha en som håller så här. Eller whatever. Ja, den där skulle jag aldrig hålla, men... Jag känner att min hjärna funkar inte som jag vill att den ska funka just idag. Och det där kommer bli svintungt. Alltså vad händer med min hjärna? Hur ska det? What the? Ha! Okej. Var är mitten då? Det blir väl typ där. Och den sätter ju inte fast. Okej, men om vi tar den här då. Okej, det där håller ju nästan.
Okej. Max stress 100%. Ja, för att det gick sönder där borta för dem. Varför går den sönder nu då? Titta. Det hände någonting med dens box här. What the fuck? Varför skulle det gå sönder? Så då. Nu då. Ja, den har inte breaks. Okej. Det funkar. Men det är fortfarande väldigt, väldigt dyrt. Och vi slog Marre, men det är fortfarande väldigt, väldigt dyrt. Det är ju den som gör det så jäkla dyrt. Och jag kan inte för mitt liv förstå hur fan jag ska göra det utan en sån. Så vi har ju de här. Bara bang. Bang. Just du har båge. Underneath. Så här. Like so. The bog. No. I can't do upwards boge with the roads. Eller lite kan jag göra. Jag kan göra lite upwards boge with the roads. Men inte mycket. Du måste ta stjärnan också. Det är där också. Ah. Så. Det här är typ det mesta vi kan göra i båge. Vad tror ni om det här då? Jag är inte klar än. Ah, piss. Tack så mycket Kuwait för 21 månader. Alltså vi ska ta den här. Okej, om vi kör 30,15. Nu ser vi stjärnan. Och sen måste den ju ha, den måste ju ha något grundstöd här. Där jag tänker det här. Och så hoppas jag ju på att... All right. Det blir ju så dunder tryck på. Frågan är om det någonsin kommer gå.
Pisse! Så här då. Ja, det kändes som att det gick lite bättre, va? Ja, nu breakar den någon annanstans. Vad sa du? Gör en rak fäste med mitten. Gör så att den går ner under vattnet med trä. Och så sätter du trä på sidorna vid väggarna och rep till mitten grejen. Ja, du menar bågen ner... Va? Rak väg. Så mitten gör så att det går ner under vattnet. Jag fattar faktiskt inte hur du menar. Det kan vara att det är så jävla varmt här inne så att jag bara inte kopplar ordentligt. Men den här kan vi också göra om till en sån. Jag ska testa det här först, ska vi se. Det är fan dyrare än det här med pelare nu faktiskt. Okej, så den där funkar nu. Frågan är, kan man ta bort en sån sak till exempel? Okej, det går. Och de här kan man göra mindre, tror jag. Okej. Frågan är om de här behövs. Och nu gick den inte sönder där med. Okej, men det känns som att vi har lite annat onödigt här. De här tar ju ingen stress alls typ. Men de behövs för stabilitet. Så om vi gör... Så. Okej, nu börjar det likna någonting här. Så... Bort med dem. Dit med stöd. Åh, jävlar, det där gick inte. Vänta. Jag vill ha samma stöd på den här sidan. Den här. Okej, det gick inte. För att den blir inte så bra. Men så då. Pisset. Okej. Om det här kan funka så är jag nöjd. Okej, det där funkar. Vi kan också göra... Jag tror vi kan göra boxarna lite mindre. För att spara in på väg här. Frågan är om vi kan ta bort den. Kan vi göra. Det där har vi. 41 985. Om det är billigare med trä vid bilarna än med rep. Och så här menar du. Ja, det går inte. Vi kör med repen nu. Kan jag köra med ett rep i frågan? Om man kör med understa repet. Ja, det gick inte. Det känns som att jag bara kunde... Ah, bang!
Nej, de där går fan inte att byta på. Ah. Så blir det. Här har vi det. Plats 445. Det får vi nöja oss med. Fan vad det tog tid att klara den här banan alltså. Jag gillar inte de här. Jag uppskattar inte de stora broarna. För att då är det, du måste ha så jävla mycket stöd överallt. Och det stör mig. Okej. Okej, vilken är vi på nu? BB10. Nu läste jag inte igen här. Och vi ska kolla vad Mare hade. Vi slog ju Mare i alla fall på den där. Som vi kollar här. Vad har Mare på den här? Han har 25 675. Och de här kan vi inte ta bort. Vi kan inte ta bort någonting här. Men här tänker jag att en böjväg över. Precis över typ. För att spara på så mycket väg som möjligt. Och sen någon form av sån här grej. Kanske. Så jag kan inte ta bort den här mittenpelaren, bara så att ni vet det. Du kommer över där ganska lätt. Och sen så fortsätter det väl med såna här. Och det är ju här någonstans vi måste hitta på något annorlunda. Okej. Okay. Så det är bara prototyp här nu, gamers, bara så ni vet. Kan jag göra ett sånt stöd där? Okej, okay, då håller den. Och sen kommer du där, ja. Så nu, vi måste lyfta på den här. Här. Kan vi dela på den, ja. Och nu då. Skulle jag ju vilja att den åker upp. Eller hur? Och nu, då kommer vi ju till det här med hydraulik igen. För den skulle jag ju vilja ha, nå här någonstans. Fast det kan jag ju inte ha. Jag måste lyfta hela den här jävla grejen. Ja, men då gör jag ju bara så här. Det är bara att ta den där, va? Om jag kan nå den dit. Och sen contract 50. Så håller den inte. Varför håller den inte nu då? Jag bara vill se att den funkar först. Okej, okay, inte contract. Expand då. Ja, då går ju den sönder! What the fuck? Alltså jag hatar hydraulik alltså. Okej, men så här, how about this då? Vänta. That way. Men istället för att det är så bara bang. Vad är det som händer? Du bangar över Easy Gaming. Kommer över här Easy Gaming. Det är att du lossnar. Så bara kabelisera det där. Och då går den sönder. Trä sitter fast i blå. Oh, ja! Såklart. Men då måste du klara dig över där. How?
Då skulle jag ju egentligen vilja att... Vad? Nej, vänta. Det här fattar inte jag. Okej. Okay. Varför? Hur ska man göra här nu? Hur ska jag få den här att ha tillräckligt med stöd? Kanske med en bang. Nej. Kan jag göra ett... Wait. Maybe. Tänk om jag skulle kunna göra ett stöd här. Okej. Håll då! Pisset! Det är för mycket press på den där jäveln. Okej, det funkar. Men det är inte optimalt. Och det är inte bättre än Marres. Okej. Nu lossnade den, men jag kan göra så. Aha! That's a little bit cheaper. Okej. Okay. Och nu vill jag se om jag kan göra en sån grej här. Varför kan inte den där bli bättre? Oh. That sucks. Nästan. Okej, här nu. This is the one. This is the one! Nej, varför gick den i krass? Oh, just det. Det finns ju fan ett flygplan med. Jag hade helt glömt bort att det var ett flygplan med i bilden. Piss. That destroyed my plan here. Flygplanet destroyed my plan. Åh! Oh! Jag kan inte röra någonting uppåt. Kanske. Ja, pisset! Kom igen då, varför klarar den när den inte drar åt andra hållet? Och det är för att den har bättre stöd där på den sidan. Så om jag gör så borde det gå, va? För att den pushar ju liksom, om ni tänker er. Men pisset. Upp lite mer med de där då. Okej, där har vi något. Okej, och så vill jag ha ner den här lite. För jag ser att det här tar inte så mycket press. Alls. Egentligen. Och den här skulle jag väldigt gärna vilja ha som... Men då går den sönder! Why are you like this, my guy? Då får det väl vara metall då. Nu kanske.
Fan. Snart måste jag ta med den här jävla hatten. Jag får fan solsting inomhus. Okej, vi är nästan nöjda. Vi är nästan nöjda, gamers. Nu ska vi se. Det känns som att det finns några onödiga pinnar här. Okej. Nahes. Nahes du. Det är finlir här. Men varför vill du inte vara med mig? Jag vill så gärna ha under 22. Eller 22 000 exakt. Vart är den breakar nu? Den breakar här av någon anledning. Nu breakade den där. Okej. We are soon there. Hej Tuva förresten, om jag inte sa hej till dig förut. Jag såg att du var i chatten. Men pisset! Vänta, den klickade inte fast. Såg ni det? Den klimrar ju inte fast igen. Och varför inte? Det spelar många roll. Åh, jag vet varför den inte klimrar fast. Du har den här på nu. 50%. Det är denna. Kolla, ser ni, nu åkte den ännu längre ner. Okej, så den här måste vara liksom diktan här, annars kommer det inte funka. Inte ens då. It's gotta be more stabilizing. Hur fan får jag den mer diktan då? Och inte få en mer diktan än så. Alltså om de skulle klicka där så skulle det hålla så mycket bättre. Men om jag gör så här då. Då borde den inte tappas. Den bara inte tappas ju! Ser ni eller? Why? I don't... Hello! Varför åker den ner så långt för? Ja, nu klarar jag det i alla fall. Men det hade varit så mycket... Nej, hej, det gick sönder, gjorde den. Därför att... Varför... Om det... Va? Det är så synd att den åker ner där. Men där klickar den där faktiskt. Jag tror fan den klickar den här gången. Gjorde den där? Klicka bort. Okej, den klickar fast. Det är bra. Men nu går den där jäveln sönder och jag vet inte varför. Kan inte bara ta bort den? How to solve breaking? Remove the breaking part! Så! Nu snackar vi! 98,13% stress, plats 545, topp fjärde plats! Var det sista eller? Nej, vi är på BB11, helvete. Hur många banor var det egentligen? Vi är på Swales and Sails.
Här har Marre 30 414 på den. Okej, okay, så den måste vi slå också. Jag måste ta av mig den här hatten nu, för det blir så jävla varmt. Nu kanske jag inte kommer bygga lika bra längre, men vad så. Vi har 8 stycken mods i chatten som sover. Och ja, just det, jag vet Mr. Noob, men jag vet inte, men jag glömmer bort det jämt. Det går jättebra åt ni. Eller jag menar Assibassi och jag, du sover. Vad fan är det här nu då? Nu kollar jag inte igen. Och jag kommer inte ihåg vad han hade. Min hjärna, vakna till liv, tack. 30 414. 30 414 har Marre. Chong Wang. Chong Wang. Okej. Vänta, vad sa jag? Chong Wang. Chong Bang. Kan vi inte göra en sån? Listen to the radio. Tänk om vi skulle göra liksom en sån bana. Jag vill göra det. Så, vänta. Där någonstans. Liten böj. Kan man på 10 meter tror vi. Kanske. Nej, den där kommer den att köra på. Den där med kanske. Den där känns hyfsat safe. Okej, titta. Tänk om jag gör så här. Nej. Och så tar vi den där. Kolla nu, gamers. Piss, jag missade. Kolla nu, gamers. Så. Kan bli lite för... Men vänta, det behöver bara vara lite ju. Syns den över eller? Kanske att det här skulle gå ändå, eller? Vad tror ni? Polybridge 3 IRL, ja, det har varit någonting. Bygga broar. Och fråga någon kommun bara, ja, jag har en idé. Vet du vem Marre är? Eller? Jag har ett krig med honom. Jag tänkte bygga en bro i verkliga livet. Kan jag få bygga er kommuns nästa bro? Bara för att visa att jag är bäst. Tack. Aj då. Hur fan tänkte jag med det här då? Okej. Det höll i alla fall tills det gick sönder. Maybe. Damn it, du hade sönder min grej. Det uppskattar jag inte. Okej, så gick den sönder. Men vi kan ha något sånt här kanske. Det är ganska mycket tyngd på den där, jag. Precis den jag tänkte säga. Det är den som går sönder där med, ja. Men what if we do road on it? As small as we can. Så har vi den här. Ta bort den halvan.
Något sånt? Oh! Why are you dumb? It was so close. Okej. Okay. Top 4%. We can do better. We can do better. Kan vi ta bort den här eller? Åh, jävlar vad det är stressigt. Vad är stressen på egentligen? 99,78. Topp 2%. Alltså varför är jag så bra på att bygga för ibland när jag kommer ihåg hur man gör? Okej, okay, nu vill jag se långsamt när du kör här. Var har vi ingen stress liksom? Så vill vi se liksom saker vi kan ta bort. Den där kan vi nog göra mindre tror jag. Här utnyttjas inte det här så mycket. Så det är nog rätt lugnt. Pilla lite kanske. Där undrar jag om det är bättre om vi gör så här. Nej, okej. Okay. Jag tänkte något sånt. Åh, jävlar, nej, okej. Okay. Den behöver den stadgan där. Och det där testade vi ju. Men vad sa jag här? Det är de här. Här känns det som att det finns onödigheter. Om vi gör de här mindre så. I like this. Och så, vänta. Vad sa vi? Den här kunde vi ta ner med, va? Kan vi ta bort den helt? Nej, det går inte. Den har ändå en viss stadgning, va? Vad tror vi om det här? 21182. Ah, it broke there. I som man gör kurs ska man göra en ojämn och de två stycken kan man ta ojämna, men är osäker på vilken knapp det är för att göra det. Vad menar du ojämn? Alltså att man kan ha mer väg på ena sidan av kurvan än andra, menar du, eller? Varför ville den inte den här då? Varför att jag ändrade på den där? Så då blev jag helt fucked. Nu får jag inte till den där. Måste den ha lite överböj, eller? Det är okej, Tuva. Du får sova hur mycket du vill. Det vore trevligt att komma under 21 i alla fall. Men jag tror fan inte vi gör det. Kanske får nöja oss här, faktiskt, på den. Plats 238, topp 2%. Vi nöjer oss där just nu. I liked it. Okej, nästa då. Det här är sista för den här världen. Den sista vi behöver slå Mare i innan vi kan göra någonting annat. Och då är det här switch flip. Timeline. Först går det Zhang, sen går det Bang, sen går det Zhang och så går det Bang. Och vi har en pre-built här som vi kan ta bort. Så B ska upp till B och D ska till D. Okej. Och hur gör vi det utan hydraulik? Hur snabbt kör du? Du har speed 3 meter per sekund. Ni är båda lika snabba. Hinner du få upp så mycket hastighet i frågan? Vem ville med något? Tack så mycket Rakad för 9 månader. Det är en Twitch baby. Thank you. How are you? I hope you're doing good. Jag hade en tanke på här om man skulle kunna göra något sånt sjukt som att bara hej hej. Men de får inte så mycket fart, va? Det här är bara test gamers. Det kommer inte vara så här sen. Så jag vill bara se hur mycket fart får du. Bello Jaguar Paul Argemen in Sag Gat Det Red and Gat 14 Manada 777,777,777.
Jag hade tänkt först att du skulle hoppa hit typ. Och då skulle du kunna köra under med, men ja. Tack så mycket Fork That för 14 månader. Hoppas du har kul på lägret. All right, Rakad. Tack för att du kom in och sa hej. Jag har en dum idé. Jag vet, jag förstår hur det här ser ut nu, hörni. Men det faller för snabbt. Vänta då. Vänta. Okej. Min idé. Fuck. Varför vill du inte? Min idé. Är. Nej, sitt ihop där. Aj, den är ju för lång då. Kommer det här någonsin gå, undrar jag. Let's wait. Vänta. X. Jag behöver ju bara att den håller. Vänta. Okej. Okej, så måste den där hålla. Titta här nu. Tänk så här. Du har en liten lucka. Bang. Och så gör du, har du samma lucka på andra sidan. Så gör du bara en väg här så att de kan komma upp på den. Då handlar det om att de måste vara tillräckligt starka för att köra upp där. Och att den här vägen är tillräckligt bra med. Okej. Så hade jag ju gärna velat att det här var bra. Hur blir vinkeln då? Och så bra vinkel upp med. Något sånt kanske? Är de för baktunga? Aj, vi testar där. Okej. Okay. Om vi inte testar så kommer vi aldrig veta. Nu gör jag bara for testing purposes here. Och den där måste jag över dit såklart. All right. Testing perfect. Damn it! Okej. Okay. Men idén är inte död än. För att vi kan ju också göra. Hur kan vi göra?
Så här då. Blir det samma grej då eller? Det blir alldeles för stor. Den kommer komma för rakt på den, eller hur? Den går sönder, ja. Men om vi gör... om vi gör större böj? Alltså så här. Om vi bara gör den ut så här. Ja, just det. Vänta, vad är det jag tänker med? Vänta. Just det, det får inte vara så jäkla... Det måste ju sitta ner från början, liksom. Ja, oh, just det. Men den har ju en collision där. Det är därför det blir så konstigt. Vad fan gjorde jag nu? Tror inte det är billigare här. Jo, men alltså grejen är att nu kör vi ju test här bara. Den kommer aldrig få en bättre vinkel än sådär. Är ju bekymret då. Jag gillade verkligen min idé här. Men wait. Om vi gör så här då. Så och sen... Så måste ju, kommer inte du förbi nu. I am very focused att jag vill att det här ska bli så jävla bra. Jag vill använda lucktekniken på något sätt, känner jag. På något sätt ska det gå att använda lucktekniken. Kan jag inte... Okej, lucktekniken. Hur ska jag göra lucktekniken? Lucktekniken, ja, det jag håller på att utveckla lucktekniken nu. Du ser där. Att den ska öppna upp en lucka för Jannen att ta sig runt så. Vänta lite. Det kommer aldrig hålla. Eller? Hur långt kan man släppa saker? Man skulle inte hålla. Jag tänkte om man skulle släppa ner ramper som bara bonk och sen där bonk. Men det går nog fan inte. Alright, lugn lite med watch time. Annars blir det bara watch time i chatten. Ah.
Men så här då. Min första idé, fast bättre. Så. Vänta. Titta här, titta här, titta, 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 titta. Okej. Okay. Så, fast sen. Det är också proof of concept här nu, gamers. Så ta det här med chill pill, okej? Okay? Så de där broarna håller, men inte den. Sen tänkte jag då. Men det kanske inte får någon fastna där. Det är det som är bekymret. Så. Och sen den. Okej. Okay. Så vi måste ha någon sån här böj på skiten. Ännu mer böj. Men jag vet inte hur jag ska få det här att funka riktigt. Ja, den får inte åka neråt, men den ska kunna gå och böja uppåt. Tänker jag. Och går det ens att göra, eller? Schemat idag ser ut, krossa Mare först. Sen testar vi only up kanske. Åh, om vi kan tajma det där. Jag vet inte hur det skulle hjälpa oss, men... Jag vet inte vad min plan är här, men det ser kul ut i alla fall. Det kommer komma slow runs också.
Tänk om vi skulle liksom kunna tajma det här från det jävla vänster. Åh jävlar. Kanske mer att det ska vara så. Nej, vänta, vad tänker jag bara? Jag vet inte vad jag håller på med. Är det någon som vet vad jag håller på med eller? Okej. Vem fan gjorde någonting med mig? Hallå! Tack så mycket Soft Solution 2022 för Raiden. I hope you had a nice stream. Welcome here. Vi håller på att försöka tänka hur fan fysik fungerar i Poly Bridge 3. Jag tror vi måste lämna den här idén nu. Det är bra Soft Solution. Jag försöker bara lista ut hur fan fysik fungerar som sagt. Ah, fuck it. Vi gör någon ny bro. Ny idé, okej? Okay? We need new ideas. How? Hur ska jag göra utan hydraulik? Jag vill inte använda hydraulik. Tänk om jag bara... Och sen bara... Tror ni om det? Okej, tänk så här då. Nej. Vad är ens ordningen? Hydraulik... B, C, hydraulik. Så det de vill är egentligen att man ska göra en som går... Nej. Men hur fan funkar det? Eller ska den gå... Hur fan går det ihop? Det där finns gammal hydraulik för det är för fan för jobbigt. Det är så synd att min... Alltså jag ville verkligen att trapdoor skulle funka. Why did it not? Bam, bam, bam,
Bang, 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 bang. Kolla här nu. Fuck. Vad hände? Oh. Kolla nu. Reset. Bang, bang, bang. Bing, bing, bing. Bong. Okej. Bang. Bang. Men bang. Den klarar nog att lyfta. Fast barely. Alltså jag kommer komma till en punkt där jag förstår vad jag gör, okej? Okay? Ta det igenom. Nej, vänta, du får inte vara över kanten. Så är det ju. Okej. Okay? Så här. Bang. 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 Grejen är den att vi måste få den här att stanna övers. Så vi vill ha den där böjen på den när den stannar typ. Så tänk om jag kunde få den att stanna där. Hur skulle jag göra det, tänker ni? Det där jag försöker lista ut. Stöd. Cykelstöd. Alltså titta här, om vi skulle kunna få att det där stödet hamnar rätt efter. Är ni med? Nästan. Då skulle vi kunna få en bättre vinkel på det. Titta, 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 titta. Men nu får jag snurra rätt då. Alltså tänk om vi bara kunde få till den där. Vad glad jag hade blivit då. Eller vad händer om jag har den så? Med en bång. Okej, då fastnar du, ja. Aha! Jag uppskattar inte fastningen. Okej, it broke, but it didn't break. Okej, nu kokar vi mat! Om den där wangeln är tillräckligt bra så kanske den kan ta sig upp här. Bang. Rang. Okej.
Hoppas vinkeln är okej. Okay. Och sen... Bang. Bang. Och bang. Hur fan tänkte jag här? Han kommer ju inte upp där. Va? Då måste jag ju ha en till sån. Och det kommer inte ens hjälpa. My brain. Help. Help my brain. Nu är vi tillbaka på den jobbiga vinkeln. Men vad om man gör så då? Wait, what if we do magical off-bend? Somebody told me. Ja. Vad tänkte jag? Just roping? Vad menar du med roping? How you mean roping? You know, like fallucka. Va? The giraffe, jag försöker krossa rekord här, okej? Okay? Rope allows one way sup- Oh my god. Reese, man. Va? Så här! To itself, perhaps. What's the talking about? Vadå to itself? Oj. That doesn't work. Det måste ju vara åt andra hållet. Make support from bottom. Then rope instead of wood. Va? Last top one. Oh! Bang? But... Bang! Men! Wang! Almost. Thank you.
Va? And now you support from below. Where? This? How does this help? Så. Där sa du att det var bra. Den tyckte du var bra. Then you make support from bottom. Där. Fast så. More. Jag fattar inte. Okej, så här. This is what you want. No. Det var det här jag gjorde och så sa att det var bra. Och support under. I'm not booming. Det här är sista banan under Giraffe Penguin, så 3 timmar till ungefär. Tänk om jag gör så här då. Men jag får ju inte rätt vinkel fortfarande. Det här kommer ju aldrig hjälpa mig. Vänta, okej. Okay. Jag fick en bild där nu från Reese. Hur han ville att jag skulle göra. Så. Och sen. Hur fan ska det här hjälpa? Oh, I understand. I see now. And then I can make... What? Fuck. Så. Nu är det klart, va? Men. Så du måste ju ändå köra bang liksom. Eller hur? Så den här kommer liksom, bilen kommer komma som bara pff, så liksom. Och så måste vi göra då. Could move rope one more, top left. Ja, ah, så om jag gör så här. Right. För då kommer den att vinkla upp hela den. That's good. Och sen innebär det att jag ska ha väg som går. Jag måste ha väg som går precis. Under. Nej, men vänta nu här. This is not good. Bang. Jag måste trycka upp hela den här skiten. Men grejen är att den här måste ju nå ner till där. Ja, men jag gör ju så här såklart. Vänta. Något sånt. Right. And under support. Det här är bara för att testa teori, gamers. Ni vet hur det går till. Använder det här för att liksom bara stadga upp så att vi kan se att det faktiskt skulle funka.
Men den breakar ju den. Vad fan är det här? Måste jag ha metall? Det kommer inte gå. Jag kan inte ha fjädermojäng. Brytpunkt earlier. Wait. If this would work, that would work. Right? Ser ni? But it's very heavy. Push better. Varför fastnar du så mycket? Alltså varför är det så bad? Vi är inte ens i närheten av att kunna köra upp på en sån här vinkel ens. How? Oh! Bing bong bang bing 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 bing. Jag uppskattar inte den här vägen. Ja, men nu är jag okej. Wow, den kommer ju inte gå. Hela grejen är att du ska pusha bort den här ditt spån. Varför så dålig? Alltså om vi bara skulle kunna... Okej. Och sen då? Grejen att den här måste ju längre ner ändå.
Och blir för tung. Det grejen är att du måste kunna köra upp på andra sidan sen. Det är där det handlar om. Annars finns det ingen mening med att göra det här. Jag vill inte använda de blåa mexikan för att det blir så dyrt då. Så därför vill jag göra så här. Ja, det. Det kommer ju inte palla att hålla upp ens. Eller vänta, kan jag byta ut den här mot en sån typ? Nähä. Då blir den för tung. Men, skojar du med mig? Har jag gjort allt det här i onödan eller? Okej, vänta då. Den där funkar. Hallå? Men varför? Ja, fan alltså. Jag ger upp på den där idén. Jag vill verkligen behöva använda hydraulik. Är det där de säger? Okej. Kör med hopp, ja, det går inte heller. Det kan funka om de bygger dem rätt. Okej, vänta. Fatta, tänk så här. Skål ner. Kommer upp här. Annan skål ner kommer upp där. Är ni med på min idés? Så den här får liksom första king. Men hur ska det funka? Ja, det är för att då måste det vara ett hål här, ja. Den måste komma till dig långt fram. Så kolla, det jag tänker är då alltså. Så. Rang. Och så måste den ju gå upp åt samma håll sen typ så där. Wang. Jag vet inte ens om den skulle klara. Men hur fan. Det går ju inte. Vad tänker jag med? För den här måste ju förbi. Thank you.
vänta, hur långt hoppar du liksom? En sån väg kanske. Det skulle innebära att... Vad ska gå ut där? Jag tänker fel hela tiden! Ah! Jag måste tänka rätt. Ska jag bara använda hydraulik eller? Ska jag bara använda hydraulik? All right, Dodo, har det så bra i Helsingborg. Om jag gör... Men hur ska den funka då? Och sen vill jag att den ska ner där och upp där. Kan den göra det samtidigt? Nej, det blir så här. Titta. Bang, bang, bang. Samma sak på den sidan. Vänta, vi gör så här först. Nu ska vi bara försöka klara den här, så får vi tänka om sen då. Okej, så ska den vara. Och sen ska den där sitta där. Och remove den. Och på den. Så blir det rätt va? Så då åker den ner. Och så ska du köra. Yes. Vart åker den? Borde åka... Vart exakt landar du? Två vägar ut kanske. Försöker bara bygga något simpelt här nu. Okej, inte riktigt två vägar ut. Och den där höll inte ens för en sekund. Fråga om den här designen. Det funkar utan att den klickar. Så det här borde ju funka nu alltså, i teorin. Men jag tror inte att det här var billigare än Marresens. Nej, han hade 2000 billigare än det här. Men därför känner jag att vi kan göra något sånt här kanske. Alltså den här kan vi ju verkligen göra bättre. Hade vi inte bara kunnat göra den här böjig och ändå klarat det då? 16,5. Så här någonting. I did not account for that! Plus att det var väldigt dålig bro överlag. Men 16, vad hade jag den på? 16,5 var ju för mycket. Så 16,25.
Något sånt här då? Vad tror ni om det? Håller den där ens? Men vad hände? Oh, jag råkade kopiera den där. Den ska ju vara. Ja, det funkar ju. Jag tror att det här kommer funka åt båda håll. Okej, okay, nice. Så vi har slagit Marre där, men alltså de här kan bli så jävla mycket mindre. Så jag tror att när vi har gjort det så får vi lämna den där sen. Får vi komma tillbaka till den här en annan dag. När vi har nya tankar på den. 25. Kan vi få under 25 eller? Åh jävlar. Så jag tror att om vi skulle få till en bättre vinkel på den här. Det var fan nära att den satte sig där. Varför vill jag, hur? Ah, den fäster bara om det är klack va? Och då kommer inte den sitta kvar. Så vi vill inte ha klack. Vi vill bara ha wang. Vi måste hitta, vänta, vad hade den på? Hade den på minus 50 här? Okej, det funkar. Minus 47 då. Vänta, minus 50. Minus 50. Bang, bang. Tyck som general jag snusar inte. Så jag har ingen åsikt om snus överhuvudtaget. Mer än att jag inte snusar själv. Okej, så... Det blir fan dyrare eller? Hur var det innan? Sådär. Någonting. Nej, det var en till. Så ja. Men är inte de här... Vänta. De här vägarna är ju onödigt långa, right? Nej, kanske inte. Varför skulle inte det där funka? Okej. Okay. I guess it makes it more stabile. Men det känns som att någonstans här kan vi få ner det till 25 000 i alla fall. Om inte där så flytta på de här. What? Ska jag ändra vilka som ska klacka? Hur menar du? Där. Vi är på 25104. Någonstans här finns det wiggle room. 24995. Om det här funkar. Ja, det är så nära! Jag kan fan inte göra mer här, tror jag inte.
Fan också. Jag vill under 25 000. Nej, det är jag som har satt det här Lego Brick. Alltså, det kan innehålla grova svordomar ibland. Så det är jag som har satt det. Mest bara för att, ja, skydda liksom. Så att ifall det är någon som klagar så kan man bara, ja, men här har du, det står så här. I can say it because I did that. Vad hände där nu då? 5064. Det ska gå här någonstans. Snälla. Det kan gå nu. Ja, under 25 000. Jag vet inte, men det är svordomar i alla fall, Lego Brick. Ah, topp 13%. Den här banan var för jävlig alltså. Men om vi går tillbaka nu till campaign, så har vi alltså klarat Classic Rock, Minor Mountains, Rustic Barrens och Bifrost Bend. Och de här vet vi redan att här har vi slagit Marre på alla. Och om vi går på Minor Mountain så har vi också slagit Marre på alla här. Jag orkar inte gå igenom alla igen, men vi har ju kollat på det här så många gånger nu. Rustic Barrens har vi slagit Marre på alla också. Och sen nu då Bifrost Bend. Jag är bättre. Ja, på alla dem. Och sen så tror jag inte att Mara har kört Lava Lagoon. Nej, precis. Och inte heller Vaulty Towers, right? Oj, shit. Nej. Så! Alla banor som jag... som Mara har kört, har jag kört nu och krossat Mara i. Okej? Okay? Så, thank you for that. Nu gör vi någonting annat.